God morgon allihopa. Idag ska vi till Dreamhack. Men det var varmt. God morgon på er. Idag tänkte vi dra till Dreamhack och ni ska följa med. Då kommer vi till hotellet. Och här är våran view. Väldigt häftig view. Jag vet inte, var ligger Dreamhack, Jonas? Dreamhack ligger till vänster. Där ligger det. Dreamhack. Hur känns det här då? Känns bra. Det var länge sedan faktiskt. Vi var inte här 2014. Så det här är vårt revanschår. Vad i helvete håller du på? Kul att ni är sugen på att testa sina gränser. Är det halt på den där grejen eller? Ja, det är rätt halt. Men var du för tjock eller vad var det som hände? Nej, men man kommer ingenvart. Det är liksom så. Kan man stå på den där? Ska vi se en spännande historia? Ja. Då ska vi se en spännande historia. Nu är vi äntligen på Dreamhack. Första känslan. Det är väldigt lökigt här inne. Det är väldigt kvavt. Jag är ju så jävla hungrig, så det här var godast jag var med. Var det med i eran show, de där grejerna? Ja, de kommer att snacka med oss. Och sen fråga... Ja. Men det var jävligt oklart. Det var precis en snubbe som kastade en paj i kulans ansikte. Ja. När han blev intervjuad. Kulan är från orten så hoppar han på nu. Ja, precis. Kulans överlevnadsinstinkter kickade in. Ja, jag blev skitförbannad. Vad de är ärliga. Trodde du att jag skulle få den? Och så bara, fan vad kul. Det kom precis hit på en jävla paj i ansiktet. Han kan alltså inte snus på den där pajen när de fan vet. Så länge man nitar folk med den här handen, så alltså, bandet är på oss, så är det lugnt. Nu är det en ny dag. Vi är lite trötta idag för att det blev sent igår. Men det är bara att köra på. Du sa att ni var färdiga när du gick ifrån mitt rum. Klara, färdiga, gå! Du är sjuk alltså. Nej. Du är sjuk utom all alltså. Nej. Yo, nu är vi hemma från Dreamhack. Och det är bara jag och Jonsson här och Kalle för att kulan har blivit sjuk. Så det vi tänkte göra idag är att vi tänkte leka lite. Passa på att leka när kulan inte är med. Vi tänkte köra kondom challenge. Det är en jävligt viral grej. Jag ska alltså fylla upp den här med vatten. Sen kommer jag släppa den på Jonas huvud. Och förhoppningsvis kommer den fastna över Jonas huvud. Så han inte kommer kunna andas under några sekunder. Kommer se helt efterblivet ut. Och såna här grejer, det kan man bara göra när kulan inte är här. Hur mycket... Ja, du måste ha ju lite distans. Nej, jag vet det. Måste vara ganska... Wow! Så jävla, jag skulle vilja ha den här som kunde. Och den här skulle du droppa på Jonas. Jag släpper. Vänta. Det är läskigt. Fan, ska jag göra det? Det är fan läskigt. Ja, jag kan säkert missa. Men sitt på rumpan typ, Jonas. Ja, sitt på rumpan. Du får säga till när... Alltså, när du... Vänta, låt mig andas innan. Alltså, säga till om... Men jag har ingen aning hur det kommer bli. Alltså, jag kommer säkert... Ja, du måste säga till när du ska släppa. Okej, jag släpper om 3, 2, 1... Åh, oh, jävlar, det gick åt helvete. Vänta, vi kan ju återanvända den här kanske. Det är lugnt, jag har en till. Jävla äckel. Jag tror vi måste ha mer vatten nu också. Mer vatten? Ja, vi testar lite mer vatten. Nu, den där är mycket större än förr. Wow! Den där är ju nej, den här kommer bara att stanna från. Jag känner hur kameran. Vad snackar du om? Jag vet att jag... Här? Ja, det är jag. Jag vet att jag kommer att få... Vad är den där ens tillräckligt stor? Jag tror det, alltså. Jag vet att jag... Men det är inte nära aggregatet typ. Nej, men det är lugnt. Okej. Men vänta. Men det här är fan ingen... måste aima. Ja, det här måste ju funka. Men okej, okay. 3. Okej, okay, vänta. Det här är alltså runda 2. Okej. Kör då. 3, 2, 1. Wow!
Jonas, hur rättar du? Jo, nej, det var faktiskt kul. Fast jag vet inte hur mycket man borde testa det hemma själv. Liksom. Det kan ju gå till helvete om man... Ja, gör det inte själv. Nej, man får inte göra det själv. Ja, det var allt för den här veckan. Nu ska vi ut och filma våran söndagsfilm. Alltså den filmen vi kommer släppa på söndag. Så glöm inte att prenumerera så att ni inte missar den. Och om ni har några kommentarer så droppa gärna dem här nere. Om ni tyckte något var roligt kan ni skriva det. Om ni vill se mer av det kanske. Eller om det var något som var tråkigt, skriv det också. Kör bara, kör!